Linus Hultström, det var ju nära att det skulle stå 1-1 här inför turmatchen, men så kom det ett försmädligt 1-2 mål på slutet. Vad hände? Nej, men vi har haft, tyvärr så har vi haft problem med det under säsongen också och tagit alldeles för många 6-mansutvisningar. Och det är ett liknande läge som händer nu och lite slarv när vi ska byta. Och, vi måste hjälpa varandra bättre där, både på bänken och på isen också, och prata med varandra om när man får pucken och om man ska ta den och inte. Vad beror sånt där på då? Kommunikation. Och det är väl, det ska absolut inte behöva hända, men nu har det inte alldeles många gånger och det är någonting vi måste göra bättre. Jag såg lite förvirrat också av de som väl var på isen, såg lite ut som sådär, och så fick han tid att ladda och kruta i bara. Ja, nej, men så är det. Det ska inte få hända. Vad säger du annars om matchen då? Lite energifattigt. Det är svårt med 978 på läktarna i Globen, eller? Jo, men det är klart det blir det, men man måste kunna hitta den här tändningen inom laget också. Och jag tycker inte riktigt vi gör det idag, utan vi åker lite på halvfart och 2-1 ska vi nog vara nöjda med idag. Men ni hade ju en hel del, nu räknar jag inte alla, men jag vet att Tommy hade i alla fall 2 träffar i ramen, tror jag, och det var några till där. Och hade ju, Ramon Luca hade också någon ramträff. Ja, jo, nej, men det studsar kanske inte våran väg idag och inte deras heller några gånger, så det är sånt som händer. Tror du de fortsätter ändå? För nu blir det ju, man avgör ju inte de här matcherna. Nu blev det ju i och för sig en vinst då, men nu har ju de 2-1 och det är inga extra poäng för att man gör mål borta och sådär, utan ja, det är ju bara att göra minst ett mål mer än dem då. Jo, precis. För att komma på lika. Så. Ja, så är det. Det är liksom en helt öppen historia när vi åker dit nästa vecka, så det är liksom inget att hänga läpp för, utan det handlar om att vi måste göra ett mål mer än dem nästa match till att börja med. Mm. Hur tycker du att de är att möta jämfört med SL-lagen? Det var lite svårt i början. De backade hem väldigt mycket och gav oss mycket tid med pucken, och när vi inte fick så mycket press på oss så spelade vi passningarna lite halvdåligt, och det tog de tillvara på och ställde om väldigt fort, så det man får tänka till lite där ute. Det var lite kul att du som gjorde målet också, för jag tyvärr klockat lite i era matcher med Bynäsmatcherna som jag skriver, så har du fortsatt göra mål. Jag tycker det var kul att fråga lite, hur tycker du själv att det var i det här första säsongen så här långt i Djurgården? Nej, det har varit väldigt roligt, ett väldigt bra lag och bra grabbar i laget också. Jag tycker vi startade säsongen väldigt, väldigt starkt och lite för djupa dippar de matcherna vi spelade dåligt, och vi har inte riktigt kommit upp och spelat bra i 60 minuter. Och, det finns en hel del att slipa på, men... var ska jag börja? Nej, skämt åsido. Nej, men de stunderna vi spelar riktigt bra så får vi ner puckarna ut på dem och vågar hålla i pucken. Och, vi är ett väldigt skridskostarkt lag och jag tycker vi ska dra nytta av det ännu mer än vad vi gör. För egen del då, vad känner du? Du hade ju en jättebra säsong i Leksand även förra säsongen då. Gjorde, nu måste jag tjuvkolla, 10 plus 23, 33 poäng under grundserien. Och du är redan halvvägs när det gäller målen i alla fall. Ja, det är bara att fortsätta då, så är det där snart. Nej, men pucken har trillat dit. Och, ja, men är det bara trillat dit? Du spelar ju riktigt, riktigt bra, ska man ju ärligt säga också. Ja, jo, det är väl lite som laget. Det spelar lite svårt ibland och det straffar sig bakåt. Men jag tycker jag bidrar på det här sättet. Jag vill bidra med och... vill fortsätta göra det resten av säsongen. Vad tänker du på då? Vad är det som känns viktigt efter en match? Om du ska kliva och vara nöjd, vad ska du ha gjort då? Vi har tagit 3 poäng. Ja, men för egen del. Nej, men alltså, det är liksom det här, spela enkelt nerifrån i egen zon och följa med upp i anfallen och skapa offensivt. Och jag och Nyman har pratat om det här, så mitt mål varje match är att skjuta, eller ha 7 skott på mål, och kan jag ha det så ska vi kunna kanske trycka in ett mål eller någon assist som trillar dit liksom, och puckarna sussar ut och någon andra i laget eller i laget är mål, så kan jag skjuta 7 skott på mål, så alltså, jag har gjort en bra match. Och... Varför just 7? Nej, men det är väl det är kanske det är mycket, inte, det är kanske inte realistiskt, men det är, nej, liksom något kommer ju inte upp med 3-4. Nej, men det är något man strävar efter liksom. Jag får mycket förtroende i powerplay och inne på tek i anfallszon, och det är liksom där jag ska bidra, och kan jag sätta upp det som ett mål och sträva efter varje match, och så kan det nog gå bra. Är det något annat som Nyman har lagt till eller dragit ifrån från det spelet som du hade i Leksand? Nej, men det är väl lite mer helheten här som det är ganska nytt för många i föreningen, att vi vill sätta hög press högt upp i banan och våga hålla i pucken och så här, så det är väl kanske en speltid som passar mig väldigt bra personligen. Men som sagt, som jag sa innan, så det finns en hel del att slipa på för laget och för mig personligen.
ganska sen räknas sen nu. Jag har faktiskt tänkt på det. Du skjuter mycket skott redan, ja, men vi sitter bocka av här och hur många matcher har du bockat av själv? Hur många matcher kommer du att skjuta skott? Nej, det är någonting vi kommer på nyligen, men det är liksom det är ett bra bra nummer att sträva efter. Ja, det måste jag hålla koll på. Men vad känner du att du kan bygga vidare på förutom det då? Är det någonting mer som du känner att du redan har kommit igång med som du ytterligare kan lyfta ditt spel med? Nej, men det är väl som alla andra år att det är defensiven som jag måste jobba på. Kan jag spela smart där och aggressivt och vinna mycket puckar i egen zon och så kan jag ta dem framåt och försöka slå min gubbe mot den offensiva zonen och skapa lägen där som hände idag på målet också. Det är liksom slå min gubbe och få rita och ta tillvara på. Det är fint mål också. Sören droppar pucken snyggt bak till Adam Olas Mattsson som han bara hittar dig där. Ja, nej. Och du kommer flygande fart. Ja, precis. Nej, men det är väl lite så liksom som jag vill göra och idag gick det hem. Allra sista frågan då. Vad betyder det för dig personligen att spela de här matcherna, Champions Hockey League-matcherna? Nej, det är ganska kul att möta lag som man inte möter vardagligen fyra gånger varje säsong till att börja med. Möta liksom, se lite hur deras spelstil är och så här. Och jag tycker Ramos är väl ungefär liknande som om man möter ett tjeckiskt lag. Liksom. De backar hem väldigt mycket och när de väl får chanserna så går det fort. Måste man klura ut liksom lite andra grejer då under matchen eller? Ja, jag vet inte. Lite grann. Det liksom, man måste vara skärp precis som alla andra matcher. Men många i det här laget och i tjeckiska laget tänker väldigt mycket framåt och lite mindre bakåt. Och det ska vi kunna dra nytta av nästa match. Kanske bra också om man, som jag antar att gör, strävar efter att få spela lite Tre Kronor sen. Ja, jo, så är det absolut. Det är liksom, få in mål. Den här rutinen och möta ja. De här lagen. Och... Jo, men det är absolut. Det är ett mål som jag har. Och, inte den här säsongen. Det kanske inte kommer den här säsongen, inte nästa. Men som tur är så är jag bara 22 än, så jag har några år framför mig.